Fyra, fem, tre. Penisrums office. Hej, det här är Amelia Andersdotter. Nu tänkte jag komma på piratlektionsmöte om 9 minuter. 9 minuter, bra, hej. Vi ses, ha det bra, hej. Ja. Spännande att jobba i parlamentet. Särskilt webbisodseries som handlar om ett avsnitt som handlar om hur långt bort jag är från alla andra. Så vi har filmat hela min promenad hit. För det var många som inte förstod Exile. Varför är just Exile? Hello. I forgot my badge, but has got one, so it should be okay. And I've been there twice today to collect the flower bouquet, so it should be perfectly fine. But it's usually you have to have your badge with you to collect post packages. It's quite security well protected, because anything could really come through here. So I think we screen the packages as well before we give them out. Vi är på väg från våning 6 i E-huset. E-huset är egentligen befolkat av den konservativa gruppen. Men vi har hamnat där för att de hade lite lediga översättarkontor till nya MEPAR som anlände i december förra året. Normalt sett sitter politiska grupper med varandra och nationella delegationer inom politiska grupper brukar också ha kontor som ligger väldigt nära varandra. Så gröna gruppen sitter vanligtvis på våning 7 och 8 tror jag. Men tydligen är det många Lissabon-medborgare som har hamnat i så här konstiga kontor. Så någon av mina kollegor från ECR som kom i december, sist jag pratade med henne om hur deras kontorslösningar såg ut, så hade de hamnat nära non-inscribed typ. Faktiskt ganska stort kontor visserligen, men ändå i så här typ ökenland typ. Far detached from all the comrades. Flowers, they're beautiful, but I'm sure if you're gonna find space, well, you should find space for these two, but no more. It will honestly start looking like a funeral home, because the office is not big, it's very small. So Amelia's gonna be surrounded with flowers. Thank you.
här är våning 8 på parlamentet. Det här gröna gruppen sitter. Fast hon sitter också på andra sidan där borta. Vi ska se om det kan vara så att vi har bokat ett grupprum också på parlamentet. Hej. Hallå. Nere i vår korridor så är det lite kalare. Milt uttryckt. För vi har inte hunnit få upp så mycket än. Kollegan som sitter 5 meter från mitt kontor måste ha känt sig väldigt mobbad när han kom. Så han fick så här, liksom, verkligen sista kontoret innan ödemarken. Om hälften av alla de saker du säger är rätt. Det finns det massor med pengar. Det undrade jag om det. Nu har vi haft bra delegationsmöte. Det har vi en gång i veckan. Där brukar vi gå igenom vad som händer i våra olika utskott. För Christian och jag sitter i olika utskott. Och ibland så kommer det upp samma frågor i utskotten. Där det då kan vara relevant att koordinera till exempel vilka typer av förslag man försöker driva och på vilket sätt. Rent allmänt, det är ju bra att liksom hålla koll på vad det är som händer i största allmänhet. Så är det väldigt fint, det står på monitorerna här i parlamentet att piratdelegationen har möte i ett bokat rum. Annars så har jag presenterat yttrandet, mitt yttrande i INTE. Det var väldigt spännande faktiskt, det var en väldigt bra debatt. Det kom fram ganska mycket spännande detaljer också om de andra gruppernas förhållningssätt nu efter ACTA. Nedslaget. Det här att vi säger nej till ACTA, det är ju verkligen, det är en riktigt stor grej. Och förhoppningsvis, det vet vi inte ännu, men förhoppningsvis så kan det ändra stämningen här i parlamentet. De här blommorna som kom in, alltså det var ju fullständigt fantastiskt. Det är många här i huset som har varit parlamentariker i 20, 30, 40 år. Ingen har någonsin fått blommor utav väljare tidigare för liksom att de röstade rätt eller gjorde någonting bra.